Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. De är iväg. Det börjar med galopp för 5 Don't Be Weak, invändigt ett Gardner Show, följt av 4 Riptide RD, invändigt nummer 9 Global Weather, fram där i andra spår nummer 6 Gasoline Meras, följt av 2 Dream Creation som är 2 i andra spår, 3 ytter 3 Oxidizer, invändigt 10 Rutger BL, 11 Madronio. Fjärde ytter för nummer 12, Frodo S. Ett Gardner Shower som leder kommer upp till 500 meters passering på kilometertiden 1.13. Har 2 varv kvar till mål. Först i andra spår, 6 Gasoline Meras. Andra ytter, 2 Dream Creation. Tredje ytter för 3 Oxidizer. Fjärde ytter för 12, Frodo S. Följd av 8 Danilo Brick. Invändigt avslutar 7 Infinite Night. Det är nummer 1 Gardner Shaw som leder med 4 Riptide RD i ryggen. Kommer upp för att passera 1000 meter varvet i underkant 1.16. Lugn fart med ett Gardner Shaw i täten som har 1500 meter kvar. Ryggledaren för nummer 4 Riptide RD, 3 på innen 1.9 Global Weather. Först i andra spår, hela tiden 6 Gasoline Meras. 2 i andra spår, 2 Dream Creation. Tredje ytter för 3 Oxidizer. Måttlig fart är framme, fjärde ytter 12 Frodo S, femte ytter 8 Danilo Brick. Då kommer via spåren här en attack med dryga varvet kvar från nummer 2 Dream Creation. Söker sig upp utvändigt om nummer 1 Gardner Shaw. Som leder ut på slutrundan nu med nummer 2 Dream Creation på utsidan. Andra ytter för då nummer 6 Gasoline Meras. Tredje ytter 3 Oxidizer. Ryggledaren 4 Riptide är det. Ut på den sista bort till långsidan nummer 1 Gardner Shaw. Anför, då kommer via tredje spår nummer 3 Oxidizer. 3 Oxidizer som det biter bra för det bakom. 2000 meter på en 15,0. 4 Riptide RD följer i rygg på ledaren. Vi har under avancemang nummer 3 Oxidizer. Som snabbt tar sig fram upp utvändigt om nummer 1 Gardner Shaw. Vi har där också nummer 12 Frodo S. Längre ner finns nummer 8 Danilo Brick. Kommer i utgången av den sista svängen med nummer 1 Gardner Shaw. 3 Oxidizer. Här är nummer 12, Frodo S. Längre ut nummer 8, Danilo Brick. 1 Gardner Shaw leder. Mitt i banan kommer nummer 12, Frodo S.
Det är nummer ett, Gardner Shaw, som har greppet om det här. Fyra Riptide, där, det har vi där bakom. Sista biten in mot mål med nummer ett, Gardner Shaw. Resultat loppet 10, V75-6, dagens dubbel 1, V54, V31 i samarbete med Hebril Lantbruksservice och Dala Lantbruksmaskiner. Här blir det hemmaseger i form av nummer 1, Gardner Shaw och Per Lennartsson. 2, nummer 4, Riptide RD och 3, nummer 12, Frodo S. Ordningsföljden 1, 4 och 12. Gardner Shaw är uppfödd av Julius AB med flera ägs av Stallkorant AB. Jörgen Westholm tränar. Per Lennartsson körde till segern. Segertiden 14.00.